Uppgift 9 eller uppgift um, att det får se. Hemoglobin är ett järnhaltigt protein som ger blodet dess röda färg. Det behövs för att blodet ska kunna transportera syre från lungorna till kroppens organ. Blivande lärare. läkare <laughs> eller biologilärare. En kontroll av hemoglobin, blodvärdet HB, är en vanlig undersökning som kan göras genom ett blodprov Blodvärdena för en grupp med 380 patienter är normalt fördelade med 100 medelvärde 140 gram per liter. Så jag skriver den direkt. 140 medelvärde i mitten där. Okej. Okay. Och standardavvikelse 15 så om minus 15 där så 125 en till där så 100 tio nei minus okay. tanto so. no e tio undra tio ok har ed plus femton so undra femti fem plus femton undra hutti so Eh, jag då. Jag glömde att fram min normalfördelade som finns i eran. Formelblad, vänta lite. Nu kanske kan vi svara lite. Okay. Hur många patienter i gruppen har ett blodvärde mellan 140 och 155? Alltså den här delen vi pratar om. Hur vet vi det? Jo, i den här så är det exakt samma som den här 34,1% så om vi räknar, ursäkta, det är lite, om vi räknar så, i Anu så har vi 0,341 Multiplicera med hur många är de, hur många patienter så har vi 380. så so, hittar vi hur som är er, eh, som har den blödvärde då. Så so, 380 multiplicerar med 0,341 är lika 129 Eller 130 kanske de har använt i ärendet. Vad är det? 9. Uh, 130. Okej. Okay. 129 1,58 fick jag som är ungefär 130 personer. B. Frågan Hur stor är sannolikheten att en slumpvis utvald person i gruppen har ett blodvärde över 155? Så det betyder, vi pratar om hela den här. Det betyder den här också. Så so har vi 13,6% och där är 2,3% som är 15,9% och jag tror att en bok skriver 16% Ska vi titta? Ja, yeah, 16%